Så där, då har jag plockat fram datorprogrammet Maxima som ett symbolhanterande program. Så jag skriver in mitt uttryck i det och så sen så förenklar datorprogrammet åt mig. Då. Jag måste göra en parentes för här har jag två faktorer. Så 6 multiplicerat med X där. Sedan ska jag ha delat med 7 Multiplicerat med 14 delat med parentes 3 multiplicerat med X. Då har jag skrivit in mitt uttryck och så sen sätter jag ett semikolon för att tala om att nu är min inmatning klar. och Sen trycker jag Håller ner kontrollknappen och trycker vanliga Enter-knappen. Då får jag siffran 4 som är detsamma som jag fick i min beräkning.